vi ska visa och binda idag, det är en liten rolig sak som heter rackarhane. Det är en fluga som Kenneth Boström gjorde någon gång i början på 80-talet och varit väldigt duktigt fiskat och utprovat bland annat i Rena och Glomma i Norge. Senare utvecklar de den lite vidare och provtestar den även uppe i Sysslebäck, Klarälven. Och där fick den så effektivt fiske så det var det nästan många som började fundera om man skulle förbjuda den där flugan överhuvudtaget att få fiskas med. Och det vi behöver ha då till att börja med, det är alltså bundet på en torr flugekrok av krokstorlek 12. Och vi gör som vanligt, vi fäster kroken i sjuken. Jag använder nu svart bindtråd. Det är det här färgen som visar idag. Det är ju så att rackarhanen, den har ju fick ju ett sånt enormt uppsving då i början på 80-talet att man började kopiera den och göra den i massa olika varianter. Man började kalla den för rackarhanens svärfar, mormor och barnbarn, finns det sådana som kallar. Alltså varianter från en ursprunglig fluga. Varianter blir det också även idag, därför att ursprunget från rackarhanen, det var att man använde polygarn som ser ut på det här viset. Det ska vi använda till vingar idag. Förr så klippte man det här i 2-3 cm långa remser som man sen kardade ut med en kardare, eller en del körde det till och med i en sån här kaffekvarn och få ett fluffigt material för att då dubba på bindtrån och få en luftig fluga. Men jag har provat ganska mycket uppe i Ljungan och i Klarälven och även på älvar i Norge att det här typen av material, Flyrite, som jag har använt mycket av förut, det är nummer 40 och det är en grönaktig med svart inslag. Det har visat sig att i Ljungan är den här helt överträfflig. Det är alltså en imitation då utav en nattslända. Och vi gör som vi brukar. Vi dubbar på vax på bindtrån eller vallan då, eller om du har något annat som du tycker är ett kletigt bra material som du kan lägga på. Vi lägger på dubben på det här viset. Jag tar bägge fingrarna och snurrar dem åt samma håll och får dubbingen på tråd. Nu börjar med att linda på en kropp. Den här rackarhanskroppen, den ska ha ganska så fyllig kropp. Det är så att en dagslända har ju också ganska så fyllig bakkropp. Tjock och härlig. Den ska ju se ut som en härlig munsbit för fisken. Det var ju ganska enkelt. Jag slutar en 3-4 mm ifrån kroköglan, eller krokögat som det säger också. Nu använder jag polygarnet som till enbart vinge. Och det ser ut på det här viset. Och ett sånt här nystan går på en 15-16 kronor i en sportfiskaffär och räcker till hundratals flugor. Det vi använder till den här typen av nymf, eller förlåt, fluga, rackarhanen, så har vi bärst polygarn. En 5 cm klipper jag loss. Tar hela bunten, för tråden mellan fingrarna och rakt ner. Det greppet har vi lärt oss förut hur vi gör. Och det visar sig den ut. Lindar några varv framåt. Viker den delen som pekade framåt, vika rakt bak och går med bindtrån över alltihop och fäster in. Så där ser den ut då. Nu tar vi fram vaxet igen och dubbar på lite mer material. Nu ska vi ha en tjock, härlig framkropp.
för den här rackarhane-imitationen. Så här gör det inte så mycket om du råkar få för mycket. Men gå inte in för att tänka som så, nu ska ha riktigt mycket. För då brukar det bli för mycket material. Dubba på en tjock framkropp. Avsluta. Nu är nästan rackarhanen färdig. Sen tar jag saxen och håller ungefär en halv centimeter ifrån krokslutet. Klipper snett uppåt. En skarp sax. Här har jag en förträfflig, bra fiskande fluga. Enkel att göra och fiska bra. Men hur fiskar man den här då? Du kan fiska den som en vanlig torrfluga. Att bara lägga ut den på vattenytan. Fördelen med den här flugan är att man kan strippa den, man kan dra den i vattenytan. Så som jag fiskar den, då impregnerar jag den här flugan antingen med linfett under kroppen eller doppar hela flugan i permafloat. Och permafloat är ett medel som man doppar alla torrflugor i. Som då inte drar åt sig vatten och flyter väldigt högt på vattnet. Fördelen med den här är att du kan lägga ut flugan. Du kan dra i linan. Då kommer rackarhanen att sticka under ytan för att någon sekund senare poppa upp igen. Ser ut som en insekt. Simmar ner och eventuellt lägger ägg. Jag fiskar mig här uppe i dammån och provar den. Det var ju så att de fick ingenting. Vi sa att vi sätter på en typ av rackarhanen. Vi hade exakt den här imitationen. När man la ut rackarhanen helt stilla i vattnet. Vi fiskar på en bit där det är väldigt lugnt flytande vatten. Händer det ingenting. Vi börjar då dra i linan och får rackarhanen att poppa under vattenytan ett par centimeter för att sen åka upp igen. Och samtidigt då den är impregnerad så drar den med sig vatten, blåser, små luftbubblor. Helt plötsligt så fick vi ett fantastiskt fiske. Vi provade det många gånger och det visade sig varje gång vi bara la ut den fick ligga stilla och flyta med. Händer ingenting. Gav vi flugan rörelse, då händer det saker. Alltså det här är en allroundfluga som du kan fiska mycket, mycket bra på olika sätt. En effektiv fluga. Det här kan du naturligtvis använda. Vi har ju det här nummer 40 utav flyrat vi hade idag. Du kan använda vanligt garn. Fördelen med att det här polygarnet det är ett syntetiskt material. Det suger inget vatten. Du kan göra den i brunt, svart och vita, svarta, bruna vingar. Du har alltså många olika variationsmöjligheter på den här flugan. En effektiv fluga. Och på det viset ser den ut. Underifrån i fiskens perspektiv. Ja, idag hade vi ett enkelt mönster att visa. Men en effektiv fluga som du kan göra många varianter på och få ett effektivt fiske. Och som vanligt så ska du få bindbeskrivning och adressen hit efter programmet. Kom ihåg att vi har ju den här snurrande efter programmet.